This is Welsh ASMR 82. Hey, how you doing? So, I den här videon, jag vill göra triggers, tapping, water sounds, alla. Jag vill
samma sak. Om du gör det, den här eller där. Okej, den här nummer. Säger dig på svenska. Och Google Translate säger dig överstrykningspennor. Är det rätt eller?
Jag vill göra litet överraskning.